Här i ett rum på Rikskriminalen i Stockholm ligger världens näst största polisutredning nedpackad i kartonger i väntan på flytt till nya lokaler. Och det var här som dokumenten hittades som visar att polisen vid en husrannsakan hemma hos knarkhandlaren Sigge Cedergren i oktober 1985, 4 månader innan mordet på Olof Palme, förutom narkotika, även beslagtog 2 patroner till en Magnum-revolver. Alltså ammunition av samma kaliber som kulorna som mördade Palme. Patronerna förstördes av polisen 3 månader efter mordet. Uppgifterna är mycket intressanta eftersom just Sigge Cedergren sagt att Christer Pettersson stulit en Magnum-revolver från hans lägenhet. Ja, men det är inte Palmeutredningen som har gjort det här misstaget. Det här hanterades av lokala polisen i Stockholm. När vi upptäckte att de här beslagen hade gjorts 1988 i Palmeutredningen, då tog vi direkt tag i det, men då var ju redan de här patronerna förstörda. Avslöjandet görs i en kommande dokumentärfilm. Ingmar Krusell, som under flera år var biträdande spaningsledare i Palmeutredningen, blev mycket förvånad över uppgifterna. Han kände inte till varken att patronerna beslagtagits eller att de förstörts. En patron utav det här märket och kalibern och överensstämmande med mordkulorna då också ifrån brottsplatsen. Om det, den hade kunnat relateras till Sigge Cedergrens lägenhet, det hade ju varit mycket vunnit då spaningsmässigt. I den här historien finns ett stort men. Av protokollet från husrannsakan hemma hos Sigge Cedergren framgår bara att det är 2 stycken patroner till en 357 Magnum-revolver. Man försökte ta rätt på vilken ammunitionstyp det handlade om. Det framgår ju att det är till 357 Magnum, men att det framgår inte någonstans i materialet vi har fått fram att det skulle vara Metal Pershing, alltså samma ammunitionstyp som Olof Palme sköts med. Men om, det här, om de här patronerna hade funnits kvar och inte förstörts när Christer Pettersson då ringades in, så hade det väl kanske inte varit helt oväsentligt material att länka honom till Sigge Cedergren till exempel? Nej, det är ju helt rätt. Den 28 februari är det 20 år sedan Olof Palme mördades här på Sveavägen i Stockholm. Christer Pettersson fälldes i tingsrätten men friades i hovrätten. Palmeutredningen har kantats av problem och misstag, och det senaste i raden är alltså patronerna som förstördes. Kritiken emot Palmeutredningen kommer ju att förstärkas när det blir klart för de som förut har kritiserat Palmeutredningen att man har gjort en sån här stor miss. Det är en miss, det är ingen tvekan om det.